inte hört talas om bröderna Sankt Gotthard. Ja, då har hon inte hört talas om oss. Det ska vara gött att leva, annars kan det kvitta. Fint att leva, annars kan det kvitta. Jag klargör tydligt eller vilsen i den vår publik. Hur mycket pengar har du tjänat på din... Kissa en ihålig flagga. Töreland, Töreland. Skjul i Tashkent, där står ett fönster på glänt. Under ett lakan i Prag, där ligger en kvinna och jag. Sängen är full av resor, sången jag sjunger är svår. I Madrid. Blodsprängd mygga ligger platt i en hand i flatan. Om man lyssnar hör man att myggan skriker satan. Detta är ett avlopp, sa jag, i avlopp simma skit. Jag har ingen skit, så nu reser jag. Detta är en soptipp som möglar bit för bit. Och det sa jag till dem, för det tyckte jag lät bra. Då kommer min ängel i vita trikåer och vingar av plywoodträ. Med Gloria gjord av en wellpappkartongbit och harpa ut i sitt knä. Vad är det för någonting gott som du har i den här skålen här? Ja, det är lim! Lim. Det är lim! Ordet är fritt, tiden är knappt, Sverige är ditt. Hämnden är tjuv, tjuven är ljus, ljusen är huv. Uven är skruv, skruven är lös, lösen är skruv. Folket är för staten, som kylskåpet för maten, som solen för spenaten, som kriget för soldaten. Statens järnväg, spyr och kraft.